Nej, alltså jag kommer sona min fucking kontrollväg snart. Alltså helt ärligt. Jag blir så det går inte, jävla. Det går inte dunderbra för mig heller alltså. Spring och annars hade du kunnat alltså, sitta här och spela. Tänk killen! Jag är så jävla arg över att jag är sjuk också. Det är 8-7 i stat! 8-7 i stat! 8-7 i stat! Kodin! Jag kommer behöva ta en paus efter det här, helt ärligt alltså.